Kom igen nu, va? Åh, vi ska ge oss på honom. Okej. Okay. Inled mission, döda blinkande stjärna. Never mind. He disappeared. He's gone. Yes. Hej allihopa och välkomna ska ni vara till en ny video. Idag kör jag lite Slither IO för att jag vet inte vad. Jag är hungrig. Nej, men jag har inte ätit någon mat eller någonting, så bara varför inte äta lite maskar istället? Pluppar. I'm hungry. Ska vi se hur långt vi kommer med det här. Så jag körde lite innan jag började spela in eller göra videon. Och då kom jag upp till typ 10:e plats på leaderboarden. Men sen så vet jag inte vad som hände. Någon hacker kom, säger vi. Alltid hackers. Nu ska vi se, vart är vi på kartan? Det finns någon liten karta där nere i högra hörnet. Ska man typ in till mitten? Här har vi någon... Just det, man kan göra skins! Åh! Vänta, ska vi göra något med han? Skrillex, jo. Man kan göra skins. Jag är bara så här helt rosa nu. Det kanske inte är det roligaste, men... ska se ifall vi får någon tur här. Vi kan äta den där. Oh, jag hoppades på att han skulle få typ någon så här panik och bara... Ah! Inte hinner, du vet. Man måste ha lite så här osreflexen när man kör det här. Var snabb med musen, vet du. Fast det är ändå så här delay på att det kanske är lite jobbigt, men... Alltså, det var sjukt länge sedan jag la ut en video. Men där jag inte haft någon kreativitet eller typ ork, för att det blev precis sommarlov. Jag fick typ sommarlov en vecka tidigare än alla andra och... Det fanns typ ingenting att göra då, så jag blev ganska så här deprimerad och shit. Så jag bara sa, sluta nu Carlos! What you doing? Nu åkte jag ut med musen! På andra skärmen. Och så gick det inte, det går inte att styra när man har den här borta. Man liksom åker bara åt ett håll. Åh! Bör det finnas att man kan ha det här i typ fullscreen eller någonting? Det kanske finns, men jag är nog så dum. Så att jag inte vet. Jag gillar allas namn. Typ A, Asso, Tricknada och Gigigigigi. Liksom... De är lika kreativa som jag. Åh, vad är det där för cool sak? Åh, tack för maten. You're feeding me. It's good. Det är massa så här PewDiePie-fans här. Hey, you want a brofist? Yes. You want a brofist? Come here. Come here, my friend. I want to kiss you. Alltså, någonting jag saknar i det här spelet, det är att det inte är något ljud. Man kanske borde lägga in eget ljud i hela videon. Typ sitta och synka in så här klick, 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 bling, bling, bling. För varje game man plockar upp. Men alltså, kom igen, jag är ju sämst på det här spelet. Eller spel och spel. Alltså, den här världen är större än mitt liv, typ. Men vad? De har så tur! Oh god, nej! Stop it! Why you do this? Stop! Nej, men... Jag trodde... Feed me. Please. Ja! Oh! Nej, jag är inte snabb. Fuck. Nej, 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 nej. Slut. Okej, vi blev lite lång i alla fall. Man kanske kan äta typ. Nej, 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 nej. Det är mitt! Ah! It's my food. Please. Nej, vad gör... What? Vad är det här för... Nu borde jag ha de här chipsen här igen. Sitta och gråta. Oh, fuck. Nej, no hands går ju bra alltså. Jag kom på att jag hade precis borstat tänderna, så... kanske inte ska äta chips. Åh! Oh, nej men... Åh, oh, kunde inte han failat lite grann va? Yes, I mean... Okej, okay, okej. Okay. Nej, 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 nej. Han typ stänger in den, eller? Nej, sluta. Oh my god. De vill med någonting! Ah! Snälla, nej! Är jag inuti någon? Nej! Oh my god, driver du?
Han skulle åt den där blåa här. Men så kom jag här istället. Nej! Please! Kan man inte göra någonting när de gör så här? Liksom, han åker på sig själv. Liksom, nerf this! Please! Jaja. Whatever. Vi försöker ta oss på de här mindre här, va? Det är bra grejer. Oh my god. Ah, det är läsk! Nej! Ah! Come on! Nej! Ah! It was so close. Nej, vad gör jag? Vad kan man göra i det här spelet? Om jag ska vara ärlig så är väl det här spelet mycket sämre än Movistar Planet, alltså. Jag tänkte så här, Movistar Planet är väl typ ett spel man inte kan göra så mycket på. Men, alltså, Movistar Planet klår ju allt. I'm triggered. Det här spelet är inte bra för sådana som mig. Jag blir arg så himla lätt, alltså. Nu spanar jag så här uppe i kanten också. Igen. Kanske bäst, jag kanske är hemma här. Inga vänner. No friends. All by myself. Kom igen nu, va? Åh, vi ska ge oss på honom. Okej. Okay. Inled mission, döda blinkande stjärna. Never mind. He disappeared. He's gone. Yes. Mission failed. Då kommer det bli så att jag åker in dit och så trappar han mig igen. You can't fool me. Okej? Okay? Fool me. Men alltså, det där är bara tur. Det är 1000. Vi är snart nått 1000. Kom igen nu, grabb. Åh, grabbar och tjejer. Åh, vi nått 1000. Kom igen. 1000! Ge mig high five, alltså. Okej, ni bara, jag har kommit till 10 000, Elin. Hallå. I 13:37 hade jag nyss. Alltså, elit, hallå. Nej. Oh, get wrecked. Kan vi nå 2000? Snälla. Here we go. On a mission. Jag kan inte låta den. Nej, tänk inte tanken. Nej! Va? Hur kan den vara så där stor? Varför gör du så här? Det finns fler som vill också bli så där stor. Alltså, titta, jag behövs bara 30 till. Alltså. Alltså, jag är så jäkla bra. Nej, så tar de allting, hallå. Det är min mat. Alltså, jag behöver få en Oscar för det där. Oh my god, Nobelpriset, hallå. Det där var så snyggt, alltså, ni håller med mig, va? Alltså, de är så gulliga, titta ögonen, va? Nej, nu blev jag taggad. Nej. Elin! Kan vi nå 5000? Alltså, det här är ju typ en never ending game. Alltså, man blir typ... Nej, okej, jag förstår varför folk spelar det här. Man blir obsessed när man typ blir asstor. Och så bara, nej, jag går för lite till. Men så typ blir man bara större och större och så kan man aldrig sluta. Kom igen, Elin. Du kan ju det här. Du är inte helt värdelös. Nej. Jag tog han! Oh my god. Jag är så bra. Så himla bra. Alltså, mat. Mat för dagar. Hallå? Oh my god. Kan vi nå 8000? Vi når 8000! Oh my god. Alltså, okej. Okay. Vi fortsätter. 10 000. Oh my god. Okej. Okay. Och jag ligger 9. Åh,
Hallå? Jag ligger 8. Jag ligger 4. Hallå? Vad händer? Nu ligger jag 5. Det är inte bra. Jag åker ner. Jag sjunker. I'm sinking. Ska vi försöka göra någonting? Ska vi utmana honom? Vi måste... Varför sticker han? Ska vi utmana honom? Fan, vi är lika snabba. Det är det som är jobbigt. Alltså, jag har inte hela dagen på mig. Nej! Nej. Det får faktiskt vara allt inför den här videon. Ge dig gärna en tumme upp och en jättefin kommentar, så får vi höras i nästa video. Hejdå!